Välkomna till Betusgruppens YouTube-kanal, och idag så är det Mattias som kommer att spela Space Hulk Death Angel The Card Game. Ett litet trevligt spel för 1-4 spelare, och jag kommer att försöka mig klara av det här utan att missa någon regel. Och just det här med att inte missa någon regel är nog bland det svåraste i det här spelet, verkar det som, när man tittar runt lite på andra YouTube-inspelningar. Men jag har varit på Board Game Geek och kollat upp vanliga fel, och jag har spelat det x antal gånger och förlorat miserabelt, precis som det ska vara. Men i alla fall, det vi ska börja med här, det är att välja våra squads här, eller grupper rättare sagt, de två stycken. Så vi har alla de här 6 markerna, och av de här så ska vi ha ut 3. Och för att göra det lite mer spännande även för mig, så kommer jag att dra slumpmässigt 3 stycken här som vi ska spela. 1, 2 och 3. Då får vi se här. Då har vi alltså de röda, den blåa och den lila. Och det innebär att vi har broder Leon och broder Valencio. Och vi har på den här har vi broder Dino och sergeant Lorenzo. Och slutligen, ska vi se här, har vi broder Sale och broder Omnio. Som jag kommer att lägga ut helt enkelt på en rad här under huvudkortet då, startkortet. Och ställa i ordning för det. Jag kommer även att dra slumpmässigt ur de här högarna. Som ni ser på det här kortet så är Location Deck Setup 2, 3, 4. Så att vi kommer ta bort 1, A, B, C. Och sen ur de här finns det 3 stycken 2-år, 3 3-år och 3 4-år. Kommer jag slumpmässigt dra fram en av varje och placera ut här. Och då blev det på det här sättet. Att sergeant Lorenzo är den som kommer att gå först. Därefter broder Leon, sen har vi broder Omnio. Och Valencio, Dano och har vi broder Sale på slutet här. Enligt instruktionerna här uppe på Voidlocken så har jag placerat ut en dörr och ett mörkt hörn. Tillika en ventilationstrumma och en korridor på respektive plats här. Nästa steg nu är att fylla de här blip piles. Som ni ser, det står 6 här nere. Vi säger att jag ska dra 6 kort. 6 stycken. Och lägga på vardera sidan. Vi ser att det blir lite trångt här. Det här är ju de fienden som kan komma ut i det här rummet innan jag har klarat av det. Förhoppningsvis. Och från de här så ska vi se vad det är som kommer. Och under setupen så struntar man ju i texten på den här. Den hade varit bra att ha så småningom. Och gör bara det som står här. Och det är att röd och orange kommer att få en stor spån. Och i det här uppdraget så är det 2 på den stora. Så mörka hörnet, då tar vi 2 stycken härifrån och lägger upp helt enkelt. Och på ventilations tar vi från höger sida. Ventilationen dyker upp 2 äcklon också. Och det kortet lägger vi åt sidan. Därefter så är det bara att tuta och köra.
Här på min vänstra sida så har jag lagt upp alla orderna som de här kan göra. Och det är, generellt sett så är det tre olika sorter. Du har en support, du har en move and activate och du har en attack. Och det är samma sak för allihopa här. Sen har de alla en liten specialare på varje. Som vi kommer gå in på när det blir aktuellt. Bland annat så kommer vi nog att försöka flytta de röda redan första rundan här. För att aktivera den här dörren. Dörren gör ju i sin tur att när vi förflyttar oss från voidlocken till nästa. Att vi inte behöver ta med oss alla gene stealers. Jag tror att det kan vara ett bra läge. Så vi låser in den där. Vad har vi mer? Vilka är det som är? Det är Broder Omnio och Broder Valencio som är under attack här. Frågan är huruvida vi ska ta och om vi kan ta och flytta ner Broder här. När vi ändå flyttar så skulle ju de lila här kunna attackera båda två faktiskt. Eller är det som så här att vi ska ha att vi får inte, jo vi kan få upp Brother Sail med sin eldkastare för att kanske attackera de här två. Men det krävs ju att även de lila här förflyttar sig. Och vill vi göra det? Tror knappt det. Nej. Utan vi, jag tror att vi helt enkelt gör som så här att de får attackera. Och sen har vi Brother Sail och Brother Omnio. Som, vad ska vi göra? Vi har ju faktiskt 4 genestills men vi har bara 2 attacker. Brother Sail kommer inte kunna attackera. Brother Omnio kommer kunna attackera. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra, men jag tror nog att vi får ta och göra en support. Vi behöver ta lite sådana här supportmarker också, som i princip ger oss möjlighet att slå om tärningarna. Därefter så ska vi genomföra de här. Och det gör vi i turordning helt enkelt. Här uppe har vi siffror. De vi har valt är 5, det är 7. Och det är 13. Så vi börjar helt enkelt med den här lila supportorden. Eller är de rosa? Strunt samma. Lila rosa. Och det betyder att vi får en sån här som vi kan lägga på vilken vi vill. Och vilken vill vi? Rädda mestadels här. Vi vill nog att både Dino i alla fall ska ta bort en fuling där. Och därefter så får vi flytta en Swarm. Det vill säga en sån här grupp.
to an adjacent position and or move it to the other side of the formation. Då är ju stora frågan här sen. Vill vi ha dem på någon annan plats? Jag tror knappt det. De får nog stå kvar där de är. Då har vi gjort den i alla fall. Så att nästa steg är sedan de rödas Onward Brothers. Och då är det Move and Activate. Och Broder Valencio tar och flyttar sig ett steg neråt helt enkelt. Behåller den riktningen där. Broder Leon kommer att flytta upp i fronten här för att kunna aktivera denna dörr. Behåller också riktningen. Och placerar då en supportmarker på den. Men här har vi, each time one of your space marines activates a door you may place one additional support token on that terrain card. Så att vi placerar helt enkelt nummer två där också. Det är alltid trevligt. Tredje handlingen sen är lead by example. When one of your space marines lay a gene steal you may place one support token on any space marine limit once per round. Då får vi hoppas att det går bra här helt enkelt. Ska vi börja med sergeant Lorenzo som har en räckvidd på 2. Och det är bara en räckvidd och kommer skjuta på den första där. Och det vi letar efter på den här tärningen är den här dödskallen. Som finns på 3 av 6 sidor. Så vi har 50% chans. Och det är en 4. Så det är en miss. Och vi har ingen support token där heller. Brother Dino kommer att attackera de som han har emot sig. Samma sak där. Och där får vi en dödskalle. Ta bort den och kasta den helt enkelt in the discard pile. Specialförmågan där var ju att vi får en support token. Och det kommer Broder Omnio att få. Därför att han ska kunna slå om en tärning vid behov. Nästa steg är nämligen Gene Stealer Attack Phase. Här är det 2 Gene Stealer som är kvar och de kommer attackera Broder Omnio. Och 0, 1 eller 2 på tärningen så ryker han. 3, 4, 5 klarar vi av. Håll tummarna. Det är en 4 och vi behöver inte använda den här för att ta ett omslag. Då är det Broder Dino. En mot, så 0 eller 1 är det vi ska undvika. Lite större chans att klara en 2. Det räcker gott och väl. Vi avslutar sen första rundan med att ta ett event card. Stalking from the shadows. Choose a space marine with at least one support token. Discard all his support tokens. Ja. Brother Dano, du har bara en emot dig just nu. Därefter så får vi en stor spån i ventilation duct och en liten spån i korridoren. Och det är bägge på vår högersida. Så den börjar ge med sig där nu. Och en i korridoren. Därefter så har vi sen förflyttning. Och alla som har skalle kommer att förflytta sig. Och det har ju den här stora högen. Det vill säga att Broder Omnio kommer att få en hel del problem. På alla håll och kanter. Det var första rundan. Så att vi kommer att gå över hit och välja nya order inför nästa runda. Och då är det ju som så här att vi får ju inte välja samma order 2 rundor i rad. Så att den röda gruppen här får inte ta en move and activate och de lila får inte ta en attack och de här rosa får inte välja en support. Och med hur det ser ut här så ser det ju inte så muntert ut. Särskilt den här högen här med 3 stycken i.
uppe måste vi nästan göra någonting åt. Problemet vi har här är ju då att Badaleon är ju en bra kille på att skjuta mycket. Men han är ju vänd hitåt mot de här. Så han kan ju inte göra någonting åt dem där. Och Brother Sail är ju den andra som vi har som skulle kunna göra någonting. Men han har bara räckvidd 1. Så han skulle behöva förflytta sig 2 steg uppåt innan han kunde göra någonting där. Så vi får ta och filosofera lite över det här. Men jag tror att den röda gruppen får ta och köra en full attack helt enkelt. De här lila. Behöver ju faktiskt ta en. Vad behöver de? De behöver göra någonting. Vi ska se om vi har någonting bra här nere istället med de här rosa gruppen. Det är ju att annat Sail ligger lite fel där. Men de måste nog ändå försöka attackera tror jag. Då har vi ju 2 grupper som kan man attackera och Sail får ansvara för den där och Valencia får ta och skjuta en gång här uppe på de här. Förhoppningsvis blir bara 2 kvar då. Och Brother Leon och Brother Omnio får ta och försöka hantera de här. Då är det ju kvar om vi ska göra en support eller move and activate på de här lila gossarna. Jag tror att vi väljer helt enkelt en support. Och då har vi ju fortfarande en chans att knäcka några Gene Steelers. Även på försvaret. Men så gör vi helt enkelt. Och då har vi 3 och vi har 14 och vi har 17. Så vi börjar helt enkelt med den här supporten. Och jag tänkte ju då. Nu ska vi se vad jag tänkte. Jag funderade på ifall jag skulle flytta Sergeant Lorenzo. Men det kan vi ju inte göra eftersom vi inte har några move orders. Och jag tror att det kan vara mer värt att Brother Valencia får den här som måste skjuta upp mot dem. Det är den enda som kommer att göra det. Så gör vi. Sen har vi Flamer Attack. Och det är ju Brother Sail som kommer att skjuta med sin eldkastare där. Och han bryr sig inte om dödskallarna. Den han bryr sig om då inte slår en nolla. Och han har ingen support token. Den andra här är Brother Omnio som kommer att attackera den här gruppen. Han bryr sig om dödskallar och lyckas knäcka en av dem. Då är det en kvar där. Sen har vi vår full auto med Brother Leon som may attack up to 3 times instead of just once. Ska vi börja med Broder Leon som kommer skjuta på den här 3 gånger. En gång. 2 gånger. Kom igen nu då. 3 gånger. Det blev en miss. Mycket bly i luften men inte så mycket att visa för det. Sen har vi Broder Valencio. Som trots att han har en här mot sig kommer att skjuta upp mot de här.
för att ge Bror Omnio lite mer chans. En femma. Utan det ska jag ta och bränna den där ändå. Och slå en femma igen. Ja, där var de två femmorna jag skulle behövt när Jeans tillades attackera. Så är det med det. För nu är det nämligen deras tur att anfalla. Och då har vi den här lilla herren som kommer att attackera Bror Omnio. 0 eller 1 så är han toast. Det var han inte där. Sen blir han attackerad i ryggen. Och där hade vi behövt det här fyran. För det är bara 4 eller 5 som han kommer att överleva på. Och vi får en 5. Det är bara att tacka och ta emot. Så nu har vi Broder Valencio som har en liten motstånd. 0 eller 1 vill vi undvika. Och det är en 2. Så vi klarar oss. Därefter så är det domedagskorten. For my battle brothers. Choose a space marine that has at least one support token. Discard one support token from him and one gene still engage with him of your choice. Jo, tack. Det gör vi. Broder Omnio kommer att ta igen. Och ta bort den här. Därefter kommer vi att spåna. En stor på den röda och liten på den orangea. Och det här betyder att vi kommer att förflytta oss till nästa. Då vi har slut på en hög här uppe. Men först ska vi göra färdigt fasen. Och då är det svansarna som flyttar sig. Och det har vi bara här. Som kommer flytta sig dit. Och ett batteribyte senare så är vi tillbaka. Det var ju faktiskt dags att förflytta oss vidare efter att vi hade haft vår event phase. Det här innebär att vi kastar bort de här högarna. Vi drar kort nummer 2 och ser vad som är här. Vi är i Teleportarium. Och där finns det den här specialaren att vi kan hoppa vidare till nästa rum ganska omedelbart. Men först och främst så ska vi se här. Vi ska ta bort de här. Alla terrängerna. Just det, den här ska vi ju inte glömma. When traveling, the current player may first slay one gene stealer in the formation for each tokenized card. Vi hade faktiskt lyckats få dit 2 stycken. Så 2 gene stealers kommer inte att följa med oss. Och jag tänker väl faktiskt att det är de här som är i ryggen som råkade försvinna på vägen där. Då ska vi se. Här har vi ju en ventilation duct som ska vara 2 ner och en dark corner som ska vara 4 ner. Så på andra sidan så ska vi ha korridoren som ska vara där och ja, ska vi inte ha dörren utan vi ska ha den här kontrollpanelen som då placeras 4 upp. Sen ska vi ta och fylla på de här blip piles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Till vänster. Och 1, 2, 3, 4, 5 till höger helt enkelt. Och jag tänker nog som så här att vi ska försöka utnyttja den här kontrollpanelen. Det är en viss risk involverat i detta. Det är ju den där tärningen, den där nollan som vi slog tidigare. Att kommer den upp så går vi åt. Men så får det vara. Vi gör det och då kommer det att vara. Vem får flytta sig?
Jag tror att vi ska ta de här för att flytta upp Brother Sale lite i formationen också. De här lila här vill vi nog faktiskt få att de kan attackera lite. Och våra röda. Kör en support här så att vi kan få en extra attack efteråt. Vi får se. Det här kan gå precis som du vill. Vi har ju vår Overwatch på 4, Forward Scouting på 10 och Leave Example på 13. Så vi kommer börja med den där Overwatchen. Och då får vi en support token som vi placerar. Och den här tänker jag att vi ska använda när vi teleporterar oss. Och Brother Sale med sin eldkastare kan vara extremt bra att ha. Så att jag tror att vi ska försöka rädda honom kvar i alla fall. Sen har vi Forward Scouting och då kommer Brother Sale att flytta sig ett steg uppåt. Brother Omnio kommer att vända sig och aktivera den här. Och då gör vi helt enkelt som så här. Each Space Marine must discard one support token or roll a die. On a zero, the Space Marine is slain. Then, regardless of dice rolls, discard all cards from both black piles. Vilket gör att efter den här rundan sen så kommer vi att flytta oss. Vi börjar med Brother Leon. Som klarar sig. Sergeant Lorenzo. Som klarar sig. Brother Omnio. Som klarar sig. Brother Dano. Som klarar sig. Brother Sale kommer att spendera en support token som han klarar sig, och så har vi Brother Valencio, en 3. Alla klarade sig. Och då gör vi helt enkelt som så här att de här korten tar vi till discardpilen bara. Och after resolving this card's action, so we look at the top card of the event deck, then place it on top or the bottom. Ska vi se det här. Case of battle. Change every space marine's facing. Det finns värre kort, men det finns också bättre. Vi skickar den till botten helt enkelt. Då får vi ett nytt kort där över som vi får se sen. Därefter så har vi den här Lead by Example. Och vi ska nu skjuta. Sergeant Lorenzo skjuter här. Och lyckas. Och Broder Dano kommer att skjuta här. Och misslyckas. Nu ska vi se här. Whenever one of your space marines slays a gene stealer, you may place one support token on space marine limit once per round. Och då tänker jag nog som så här att det får bli både Valencio som har den på sig. Eller vänta nu. Nu ska vi göra det här i rätt ordning. Det var Lorenzo där som fick den. Det säger att vi kan lägga den på Dano så han får en reroll. Så gör vi. En nolla. Ja, det var ju strunt samma. Men då var vi färdiga med det, så då är det ju Gene Stealer som attackerar. Och vi börjar med den här. Mot Broder Omnio. Klara sig. Och mot Broder Dano. Klara sig också. Nu har vi tur med tärningslagen helt enkelt. Och nu gjorde jag det här i fel. Helt fel ordning också. Därför att efter vi hade gjort de här.
så skulle vi ha förflyttat oss framåt. Och då hade vi kommit in i Wrath of the Baal Chapel. Upon entering, the current player places an artifact terrain card on any position and side of the formation. Vi ska ta och sätta upp de andra terrängkorten här också först, så ska vi se. Vi har en ventilation duct här. Vi har en korridor här. Vi har en dörr. Det är alltid trevligt. Här. Och ett mörkt hörn här. Därför ska vi hitta den här artefakten. När den är aktiverad, place this card in your hand. You may discard this card after one of your defending space when you roll the die to make the attack miss. Ja, var vill vi ha den placerad för någonstans? Ja, jag tror att vi kan ta den där, för då kan Lorenzo plocka upp den nästa runda. Nu var det Gene Steeler som attackerar i alla fall. Nej, det var det inte alls. 1, 2, 3, 4, 5 kort. Och 1, 2, 3, 4, 5, 6 kort. Nu attackerar Gene Steeler och det klarar sig. Event phase. Ska vi se ifall det lönar sig att kasta bort det andra eller inte. The Sorn. Place two Gene Steeler cards into each play pile from the Gene Steeler deck. Ja, det lönar sig inte riktigt det där. En har vi där bara. Som vi lägger. Så ska vi blanda den här. Gör vi lite osmidigt så. 1, 2. Och dit. Det var nog värre, tänkte jag säga. Men vi skulle ju ändå dragit den här nästa runda sen. Och därefter så är det en liten spån på gul och en liten på orange. Ska vi se. Gul har vi där och orange har vi här. Så det är en på vardera. Och sen har vi den här flankeringen, den är inte rolig. Och det är alla med svans. Så att den här flyttar över. De här flyttar över. Sådär. Och vi är tillbaka till att vi ska välja vad vi ska göra. Och jag tänkte ju det att Sergeant Lorenzo skulle plocka upp den där artefakten för att kunna skydda sig lite bättre. Och då behöver de alltså göra en move and activate. Och ska vi se här. Valencio behöver nästan skjuta och det behöver vi faktiskt den där också göra. Så att jag tror att vi lägger den där. Brother Sale är ju felvänd för att skjuta på någonting överhuvudtaget. Så jag tror att vi tar en support på dem där. Då har vi 5, 11, 17. Så vi börjar med den här strategize supporten. Och vi börjar med att placera ut en sån här. Jag tänker nog att den får bli på Brother Valencio här så att han kan göra sig av med den där. Sen har vi en... After resolving this card, you may move one zone to an adjacent position and move it to the other side of the formation. Och jag undrar om det är som så här att ta en liten
chansning här nu helt enkelt. Vi flyttar de här. Den här svarmen. To adjacent position helt enkelt. Dit. Det blir en jättehög. Men förhoppningsvis klarar vi av det. För då har vi nästa här. Move and activate. Sergeant Lorenzo kommer att ta den här artefakten. Som gör att vi kan kasta bort lite saker sen. Brother Dano kommer att flytta sig hit. Och nu är ju frågan här. Jag tror faktiskt vi tar en chansning. Vi har ju en dörr här. Vi behöver börja använda den där. Det betyder också att han kommer ha ryggen mot alla de här. Men jag tror att vi kan lösa det för att han är nämligen i samma grupp så han kan använda den här artefakten. Så att då är det ju faktiskt dags för att göra den här specialaren. After resolving this card cycle, you may roll a die, shuffle that many gene stealer cards of your choice, engage with Space Marines into the smallest blip pile. 2. Och då tänker jag att vi ska ta de här två helt enkelt. Då ska vi se, smallest blip pile är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 är det den. Och här har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. Enhandsblandning. Lite sådär. Då har vi plötsligt bara två där istället. Och nu är det dags för de röda här att attackera. Och vi börjar med broder Valencio här som har en mot sig. En dödskall. Det var trevligt faktiskt. Och så har vi broder Leon som får attackera tre gånger här ner mot då. En miss. En miss. Och en miss. Alltså, Bodo Leon, du skulle vara den bästa här, men du är ganska värdelös om jag får påpeka någonting uppenbart. Det var det. Då är det ju nästa tur helt enkelt och det är ju Gene Steeles attack phase. Jag vill bara ta och läsa här. You may discard this card after one of your defending space marine rolls to die to make the attack miss. After, det vill säga om den här nu går hädan så kan jag ta och använda kortet. Det är 012 som vi inte vill slå. Det var en 2. Men jag gör helt enkelt så att jag bränner detta kortet. Men vad händer då? You may discard this card. To make the attack miss, ja. Mm. Ja, nu är till och med min hjärna med. Därefter sen så är det ju event phase. Jag vill se vad som skit här. Choose a space marine, move all support tokens to him from all the other space marines. Jag tänker nog att vi ger Brother Sail en här. Får vi se. Nej, vi ger den till Lorenzo där uppe istället. Så. Och då ska vi se här. Jag står spån på röd. Nej, ventilationsschaktet här. Och en liten på gul. Det är dörren där. Och sen har vi alla huvuden flytta och
det finns inga huvuden ute. Så alla står stilla. Och går vi in på nästa runda om vi ska välja actions helt enkelt. Vi behöver få lite attacker ut här. Särskilt här ser det lite tufft ut just nu. Men bägge de här är på fel håll så de behöver ändra sig. Här. De får attackera i alla fall. Vi kommer inte kunna få dem här till en dörr. Däremot så kan vi ta en support på de röda istället. Här har vi en som kommer att attackera. Frågan ifall vi ska försöka flytta runt dem här lite för att få både Sail i lite bättre position. Vi gör så helt enkelt. Då har vi Overwatch, Forward Scouting och sen Lead by Example. Och vi börjar med den här Overwatchen och spenderar ut en sån här. Och vem är det som kommer att råka illa ut här? Jo, det är Broder Omnio som kommer att råka illa ut. Sen har vi den här Forward Scouting. Och så move and activate. Och då tänker jag nog att vi ska flytta upp om Broder Omnio hit. Och vi gör samma sak som förra gången att vi lägger en support token på den där dörren helt enkelt. Och så tar vi Brother Sail. Som också flyttar. Men han byter även riktning. Så han kanske kan vara av nytta. Och därefter så får vi titta på det här. They are everywhere. Spawn one gene still in front of each space. Men nej, den lägger vi längst ner. Och därefter ska vi skjuta. Då har vi Brother Dano som är riktad här åt som kommer att skjuta på den där. Med en miss. Och sen har vi Sergeant Lorenzo. Vad är viktigast här? Det är egentligen Brother Leon som har 3 attacker. Men han har varit värdelös hittills. Men här kommer sergeanten att skjuta. Han bränner supporten för att slå en gång till. Nej. Det går inte. Det var det. Gene Stealer attack phase. Då börjar vi här uppe. 0-1-2 ska vi undvika. En femma. Brother Leon lever. Sen har vi här mot Brother Omnio. En fyra. Och från framsidan där, 0-1 ska vi undvika. 4. Trevligt, trevligt. Event phase, då ska vi se. För det kan inte vara ett värre kort i alla fall. hyfsat värre, men choose a genes, space marine spawn, 2 gene stealers behind them. Jag har ju faktiskt satt upp det här för att Brother Sail ska attackera. Nästa runda. Och han, förhoppningsvis, om han slår nolla så kommer han att göra mycket skada. Så att Brother Omnio. 2 gene stealers. Plus att då jobbar vi på den här högen också. Sen ska vi se. Då är det en liten på den orangea. Och en liten på den röda. Så att liten och liten. Då ska vi se. Kommer det en här. En här. Så har vi flangerande huvuden. Huvud, nej. Där hade vi ju tur för de här hade ju kunnat hoppa över till andra sidan.
Men så var det inte. Och vi går helt enkelt över till nästa runda. Och då ska ju Brother Sale attackera, garanterat. Men vad ska de andra göra? Det är ju faktiskt nästan så att de behöver ta Move and Activate också. Och Brother Leon. Och Valencia. Nej, men vi får köra en dubbelattack den här rundan. Det är inte så mycket mer att göra. Och då har vi 11, 14, 17. Så vi börjar med den här Move and Activate. Och Sergeant Lorenzo kommer att flytta. Vi jobbar helt enkelt vidare på den här dörren. En gång där runda. Nackdelen är ju ryggen här mot, men det hoppas vi. Det får bli så. You may roll a die. Shuffle that into a smaller split pile. Då kommer de in. Det är bara två kvar där. Och här är en hel bunte. Så slår vi. Nej, jag tror att vi struntar i det nu. Utan vi går på attackerna. Då tar vi den där flamer attack och sail här. En fyra eller en femma nu har det ju suttit som en smäck. En etta sitter lite sämre. Lorenzo, det var väl trevligt att känna dig. Brother Omnio får skjuta en gång också. Missar. Jag bränner den där tokenen där för att slå om. Ja. Yeah. Sen har vi den här full auto-attack helt enkelt. Jag ska se. Ska vi... Ja, vi börjar med Brother Leon här nu. The useless one. Jag tänker nog att börja skjuta där och gå över och försöka skjuta och få ner antalet bägge de här högarna. Vi får se. Vi börjar mot den här. Ja. Sen tror jag att vi tar här. Ja. Och slutligen. Ja, vi tar här uppe också. För här finns ju, är ju de röda med stor risk att det spånar. Där kom femma, ja. Ja, två av tre i alla fall får man väl gilla. Men på det hela taget så har du haft 9 attacker med bara 2 träffar. Det är inte helt okej. Ord Valencio skjuter mot sin närmsta. Och träffar. Jag tror han nästan har 100% träff på sina här. Gene Stealer attack mot Leon. 0-1-2 ska vi undvika. Där kommer nollan. Både Leon, jag ber så hemskt mycket om ursäkt, men du är helt borta. Och den här kommer att förflyttas hit. Den har attackerat, då är det de här som attackerar Sergeant Lorenzo i ryggen. Och där kommer nolla till. Ja. Och de här flyttas. Kan vi ta och flytta med alla ihop de här sakerna med. Blir det på lite rimligare avstånd. Och sen var det ingenting mer. Det räckte gott och väl. Och event phase. Choose a bit pile. Ja, här får vi kasta ett kort.
Det är bara två kvar. Så att vi slänger bort den översta helt enkelt där. Sen är det en full på en röda och en halv. Nej, en full på även på den gula. Men då finns det bara en kvar här på den röda. Och här finns det då två på den här. Och de som flyttar sig är... Ja, är det en svans? Vi säger att det är en svans. Det är den här högen. Och ingenting mer. Illa nog det. Men nu kommer vi att gå vidare mot sista rutan helt enkelt. Och när vi då gör det så har vi faktiskt tre stycken på den här högen. Och det får bli som så här att vi får ta tre av de här. Och vi tar bort alla terrängkort. Ska vi se vad fjärde rummet håller för överraskningar. Launch control room. Place a support token on the card or roll a die. If the roll is equal or less to the number of support tokens in the space when you swing, otherwise there is no effect. Ah. Den här ska discardas också. Vi ska slänga upp lite nya. Ska se här, vi har en dark corner. Vi har ventilation. Vi har corridor. Sen så har vi den här kontrollpanelen. Tre. Där helt enkelt. Så vi ska försöka få ut så mycket som möjligt här. Men det krävs ju en hel del för att överleva det. 5, 6 stycken. På det här hållet. Och 6 på det här. Vi kan ju också vinna genom att tömma dem där. Bägge två. Men det är lite mindre chans till det skulle jag vilja påstå. Så att vi ska välja våra actions. Röd här ligger faktiskt i läge för att slänga på. Så att vi tar en move and activate på den. Lila måste ju attackera faktiskt. Och en support här helt enkelt. Ja, men det är så det får bli helt enkelt. 5, 7, 13, 5. En support. Det får bli på sail där. You may move one swarm to an adjacent position and or move it to the other side of the formation. Vill jag göra det? Ja, det vill jag. Jag vill flytta ner dem här. Hit. Därför att nu är det Brother Valentio som kommer att flytta. Visserligen så får han dem i ryggen, men det spelar ingen roll för han har inga support på sig ändå. Det aktiverar han och lägger på en control token helt enkelt, eller support token. Nej, vi skulle lägga den där uppe, står det till och med. Då gör vi det. För att vi är lydiga. Och sen har vi sista. Och det är ju Brother Dano som får attackera här. Med en miss. Så var det. Gene Stealer attack face. Brother Sail. 012 ska vi undvika. En etta. Från fronten. Vi bränner en support. En femma, han överlever. Och så har vi Brother Valentio. En nolla.
Då har vi inget rött team längre. Då är vi nere på. Kan vi ta och plocka undan dem här. Då behöver vi liksom inte göra de valen längre. Så. Det var trevligt att känna er. Och det här flyttas helt enkelt upp. På så sätt. Måste det bli. Var den mindre där? Ja. Och vi går över till event phase. Out of thin air. Choose a space marine and spawn two genes. Hade vi inte den här precis. Vad har vi för något? Behind them. Ja. Gå vänner. Vi slänger upp dem här helt enkelt. Nu ska vi se. Sen är den liten på det mörka hörnet. Och den liten på ventilation ducten där. Så en vardera. Så. Och alla klor flankerar. Där är de redan flankerade. Däremot här kommer de att flankera över. Det här är riktigt, riktigt illa just nu. Nu är det fem här så att Bradsail är borta. Om vi inte kan göra någonting åt det. Så att vi kör vidare helt enkelt. Action phase. Choose. Vi måste ju attackera med Bradsail helt enkelt. Och sen så tror jag helt enkelt att Brother Dano får försöka. Vi måste chansa. Vi måste chansa på att aktivera den och vinna nu. Så det gör vi helt enkelt. 11 och 14 har vi. 11. Brother Dano. To the suicide mission. Roll a die. En nolla och en etta så har vi vunnit. Annars så är det ingen effekt. En nolla. Och jag tror, ta med tusen, att spelet är vunnet. Med ett tärningsslag helt enkelt. Det här är, jag tror inte att heller jag har gjort några misstag under den här spelen. Så det är nog första legitima vinsten jag har här. Så nu ska vi gå tillbaka och titta över allting och se vad jag egentligen gjorde för fel någonstans. För det här kändes inte riktigt rätt. Det här spelet ska man inte vinna. Men det gjorde jag. Så till nästa gång. Ha en bra kväll, dag eller helg eller vad det är när ni tittar här. Hej hej!